Nu är det mindre än en vecka kvar till 1 december. Så vi tänkte att ni ska få ta en liten tjuvtitt på vad kalendern ska få handla om i år. Just like the ones I used to know, where those treetops listen and children listen to hear sleigh bells in the snow. Och om ni inte kan vänta till den 1 december så finns vi på både Facebook och Instagram under namnet LTH:s julkalender. Och vill ni se våran virtuella kalender så går ni in på www.lth.se/julkalender. Vi ses i december!